Välkommen till kursen Impulsrelä. Vi ska gå igenom i den här kursen varför det är så bra att använda ett impulsrelä och hur man använder det. Och vi ska också se schematiskt på hur man ritar och förstår ett impulsrelä. Och vi ska till slut också se också hur man kopplar in ett impulsrelä. Ett impulsrelä är ju en bistabil, alltså tvålägesstyrning av till exempel belysning eller annan anordning som vi vill styra. Nu kanske det är någon som undrar och tänker så här att alla impulsrelän ser ut så här som den på bilden är. Ja, det är jag faktiskt inte det. Det här är ju ett fabrikat med en viss modell inom detta fabrikat. Och ser vi på det här impulsrelät som vi har framför oss, så ser vi alltså att den har alltså en normally open ingång och en normally close ingång. Och det går alltså att köpa såna här med en ingång, alltså en normally open eller normally close, vad man behöver, eller flera. Och hur fler man har, desto flera fysiska ingångar blir det då också. Så på det här impulsrelät som ni ser här, så är det ju alltså en normally open och en normally close. Och det betyder alltså att om ni ser skruvarna högst upp där, så har ni alltså ingång för nummer 1 och utgång nummer 2, och sen har ni den andra ingången som är nummer 3 och utgång nummer 4. Och skulle det vara nu flera normally open och normally close på ett impulsrelä, så blir det som jag sa innan, alltså flera fysiska ingångar, alltså skruvplintar. Det här relät som vi nämnde innan, impulsrelät, är ju en bistabil. Det betyder alltså att det finns ju, den har alltså två lägen. Man kan alltså med de här två lägena fysiskt manövrera direkt på plats på relät för att kunna tända och släcka en anordning, om det är en belysningsanordning som vi har till exempel, eller någon annan anordning. Och det här är ju rätt så bra för att kolla ifall man själv har kopplat rätt. Är det så att man har kopplat fel i en installation, så kan man alltid, alltså om du har kopplat fel i de, antingen enpolig brytare eller flera enpoliga brytare, som du kan försätta också parallellt med den första brytaren. Så du kan alltså ha en brytare eller flera brytare. Men är det så att du har kopplat de här brytarna fel och att det inte funkar, då kan du alltid, om du har kopplat det andra rätt, så kan du alltid kontrollera på impulsrelät genom att föra den här spaken som du har till, om man säger tänt läge, alltså du försätter relät i antingen normally open läge eller normally close läge. Och är det så att vi vill se att det lyser, då kommer det ju bli att vi försätter den då i ett läge som blir normally close. När någonting som är bra att känna till när man kopplar in enpoliga brytare. Såklart är de här enpoliga brytarna eller enpoliga brytaren återfjädrande. För ni sätter ju dit en fjäder som man kan montera på brytaren. Och det här kommer vi se lite längre fram också, när längre fram i filmen här, hur man kopplar den. Då är det ju viktigt också att när du monterar dit fjädern, så kommer ju brytaren i sig själv att anta ett läge. Och det här läget är ju väldigt viktigt att ni vet i vilket läge den har satt sig då, brytaren. Om ni undrar lite mer om det här,
så kan ni alltid titta på filmen Belysningsteknik, som jag går lite djupare in på det här, hur man kan kontrollera en brytare i vilket läge den är i. Men hur som helst i alla fall, om vi går tillbaka till den här bilden som vi har nu framför oss, så kan man alltså koppla in en brytare till impulsrelät, och ifrån impulsrelät så går det sen vidare till lampor för att kunna tända, i det här fallet som vi pratar om, belysning här. Och som jag sa också, att man kan koppla också flera enpoliga brytare parallellt med den här. Hur vi gör det ska vi se senare. Nu kanske det är någon som undrar här, hur fungerar den här funktionen? Ja, precis som jag sa förut, som jag visade här, så är det ju så att vi har en knapp, eller vi kan ha flera knappar som är parallellkopplade direkt in till pulsrelät. Och det betyder alltså att genom att man gör det så räcker det med alltså två stycken kablar. Så det behövs alltså inga mellantrådar om man sätter flera brytare parallellt med en brytare. Utan det räcker hela tiden att man kopplar likadant med två trådar. Men hur gör man det? Ja, vi ska först och främst se ritningen, så vi ser den ifrån ett annat perspektiv den här. Därför det finns ju fortfarande två saker som vi inte har pratat om. Och det är ju ingång och utgång ifrån relät. Därför att relät i sig själv behöver ju en fas och en neutral för att det ska kunna fungera. Och hur gör man då när man försätter en brytare i det här, i den här kretsen? Jo, då gör man så här att brytaren försätts alltså, eller brytarna, om det skulle vara flera brytare som kopplas då parallellt med den första brytaren, så försätter man de här brytarna alltså före impulsrelät. Det betyder alltså att fasen går in alltså i brytaren, och ifrån brytaren sen så går det alltså, om vi kallar det för en, vi säger ju inte tändtråd, men det är en styrd fas, ja, det är, som går direkt till A1 i så fall. Om det blev lättare att förstå det på det sättet. Så alltså in till brytaren en fas och en styrd fas som går ut då, som går hela vägen till A1, som är alltså ingången till impulsrelät. Impulsrelät kommer absolut inte att fungera nu om det inte är kopplat med en neutral. Och det är just så här som det ser ut på en ritning för att förstå den betydligt lättare. Och många gånger när det handlar om ett bistabilt relä, eller en impulsrelä som vi mer känner till det som, det namnet, så brukar det också vara en symbol som brukar se ut så här i relät. Och det här kanske ni har tänkt på när ni såg bilden, när den förstorades innan, den där symbolen i relät. Men det är just att den visar att den har två stycken lägen, det här relät. Då kanske det är någon som undrar här nu, att men det här, den här brytaren som finns här under, vad är det för något? Den som ser ut som en brytarfunktion och lampan som ligger här under, vad är det för något? Jo, det är så här att den brytaren som ni ser här under, det är alltså en brytare som är inbyggd i impulsrelät. Man ritar alltså en brytare så här, alltså en förregling kallas det med andra ord också, som finns i själva impulsrelät. Och ni kommer ihåg också när vi tittade på den här impulsrelät, så kommer ni ihåg när vi pratade om normally open och normally close, att vi hade två ingångar, va? En normally open och en normally close. Och det här är alltså normally open ingången, och genom att man kopplar in den där då alltså på ett och ut på två. Det betyder när impulsrelät blir aktiv så slår han alltså då till, och då kommer lampan som vi har satt här, men det skulle kunna vara lampor också,
om man försätter dem parallellt efter, att kunna tändas och släckas. Så brytaren som vi ritade högst upp, det var alltså för att kunna manövrera impulsrelät, för att aktivera den och inaktivera den. Och genom att aktivera den så aktiverar vi samtidigt också förreglingarna som är inbyggda, alltså de här brytarna, förreglingarna inbyggda i impulsrelät, som antar då en ny position. Alltså en som är normally open kan bli då sluten och lampan tänds, medan den andra som är normally close intar då ställningen att han blir bruten, alltså öppen. Det här är en bra sak att känna till nu när vi ska börja och koppla det här systemet. Ja, då ska vi börja och koppla in den här kretsen här nu. Och som brukligt är så har vi ju den här centralen som vi känner igen sedan tidigare, som är en TNS-central, en femledarcentral, där både neutral och jordskenan är separerade ifrån varandra. Skillnaden med den här centralen och den som jag hade innan är ju att den här är ju bestyckad med ett impulsrelä längst till höger. Och nu ska vi ju koppla in den här kretsen, och då gör vi som brukligt är att vi tar fram ritningen som vi hade innan, som vi gick igenom, och så tittar vi på den. Och då kommer vi ihåg att vi hade en brytare och ett impulsrelä som jag hade ritat där, va. Och då börjar vi med att vi kopplar enligt ritningen, och då ser vi alltså att det ska gå en brun kabel, en faskabel, ifrån säkringen, och den går då hela vägen alltså till kopplingsdosan där den förgrenas och går vidare till brytaren som vi har förlagt med en fjäder i, som gör då den till återfjädrande brytaren. Ifrån den här brytaren så går det sedan en svart kabel som går upp till kopplingsdosan och som går vidare till centralen som vi monterar in på ingången på impulsrelät A1. Ifrån A2 på impulsrelät så måste vi alltså montera dit och koppla in en neutral, eftersom impulsrelät är en belastning, och en belastning behöver alltså en fas och neutral. Då går vi vidare längre ner i ritningen och tittar, och då hade vi förreglingen. Förreglingen i det här fallet som var normally open var alltså nummer 1, va. Det betyder alltså att fasen ifrån säkringen, samma säkring igen kan vi ta ifrån, går alltså in i 1 i impulsrelät. För att vi sa ju att den här förreglingen satt ju i impulsrelät. Det betyder alltså att nummer 1 på impulsrelät kopplar vi in alltså då fasen, och sedan så går alltså ifrån nummer 2 på utgången av förreglingen en vit kabel som går hela vägen till första kopplingsdosan och som går vidare sen till nästa kopplingsdosan och så går vidare sen till våran armatur och ljuskälla. Och eftersom ljuskällan i sig själv är ju en belastning så behöver den också en neutral. Så därför kopplar vi in neutral till den också. Och nu har vi alltså gjort en komplett installation med impulsrelä som fungerar genom att vi trycker på knappen för att aktivera belysningskretsen. Och trycker vi på knappen igen så kommer vi att inaktivera belysningskretsen, alltså vi kommer att släcka kretsen. Tack så mycket för ert intresse, för att ni har tittat på den här filmen, och är det så att ni har mera intressen utav det så kan ni alltid se de andra filmerna som ligger på YouTube. Vi kommer ju ses i framtiden med andra filmer här. Glöm inte också att ni har någonting som kallas för prenumerationsknappen, den röda knappen som ni kan alltid trycka på. Och ge tummen upp om det är så att ni tycker att filmen var bra. Jag tackar för mig och så syns vi vidare i framtiden.
Tack och hej.